1352 funktionen y är lika med x uppvigel 2, så tar jag med 8x och därmed a. Hur ska vi välja a så att den går genom 2 och 6, ska jag, genom punkten 2 och 6. Men vi kan väl sätta in x och y där. Så har vi 6 är lika med 2, uppvigel 2, alltså vår x. Så tar jag här med 8 multiplicerar med 2 och därmed a. Så har vi 6 är lika med 4, subtraherar med 16, och därmed a. Här är negativ 12, och därmed a. Här är 6. Om vi adderar båda led med 12. Så a är lika med 18. B. Funktionens minsta värde är negativ 6. Så har vi negativ 6. Minsta värde. Negativ 6. Där. Och vi skulle leta. Minsta värde hela tiden hittar vi i symmetrilinje. Så kan vi leta efter x först. X är lika med negativ pi. Dividerar med 2. Vi har negativ. Vår pi är negativ 8. Så negativ dividerat med 2. Så har vi vår x-värde är 4. Så här är det 4. Så gör vi exakt samma som vi har gjort i a. Så har vi negativ 6 är lika med 4 upphöjt till 2. Så tar jag med 8 multiplicerar med 4. Och där med a. Så har vi negativ 6 är lika med 16. Så tar jag med 32 och där med negativ 6 är lika med, vad blir den här, negativ 16. Och därmed a, om vi adderar 16 båda led, så har vi, den här är 0, så har vi 10 är lika med a. Vi tittar på c, det säger c till oss. Kurvans minimpunkten ligger på x-axeln, det betyder att y-axeln, x-axeln, så y är 0. Så, och sen vi ska leta efter symmetrilinjen fortfarande, så x är lika med negativ 8, dividerat med, vad sa vi nu då, 2, som vi har gjort här. Så har vi 4 fortfarande. Så har vi 4 och 0. Så har vi, om vi gör exakt samma som vi har gjort hittills, så har vi, vad har vi nu? 0 är lika med 4 upphöjt till 2. Subtraherar med 8, multiplicerar med 4, och därmed a. Så har vi 0. Har vi 16, så drar vi med 32. Det skiftar. Hoppas att det är inte det i eran. Det skiftar min färg, men jag hoppas att det går bra för eran. Kanske det är bara min extern skärm. Så har vi negativ 16, och därmed a. Vi subtraherar båda led med, jag adderar båda led med 16. Så har vi 16 där. Den är 0. Så har vi a är lika med 16. Så tar vi D, tar vi, om jag sätter in I är lika med 0 fortfarande som jag har gjort med C, därför här är det bara en gång, här då, bara en gång så. Så, och den I D skulle se ut så här. Den ska inte nudda x-axeln, men vi låtsas att den skulle nudda x-axeln. Så har vi i är 0 är lika med x upphöjt till 2, subtraherar med 8x och därmed a. PQ-formen säger så här. X är lika med negativ 8 dividerat med 2 plus minus ruten ur
har vi negativ 8 dividerat med 2 i kvadrat. Sutra här med A. Så har vi x är lika med 4 plus minus roten ur. Den här är 16. Sutra här med A. Det vill säga om 16, om A är lika med 16, då den här som vi har gjort i C, alltså bara. Men om A är större än 16, då den här blir negativ. Då får vi ingen reella lösning. Då har vi ingen nollställe. Då får vi ingen nollställe. Så den här. Så när A är lika med är större än 16, så får vi inget nollställe. Så svaret är A större än 16.